Vi ska fortsätta spela lite mer Sims idag! Och den här videon är faktiskt i betalt samarbete med EA och de har släppt ett nytt expansion pack som heter Lantliv. Så vi ska bli bönder från och med idag, jag och Tom och Kina självklart. Ni vet ju, vad är det någonstans Jumi? Jumi är ju gravid, hon väntar barn. Jag vet inte för hur många det är det tvillingar, trillingar, är det ett barn? Är det en kille eller tjej? Vi får se helt enkelt, men det går snabbt. Magen växer väldigt, väldigt snabbt. Och vi kan inte bo i storstan längre. Nej, nej, nej. Vi älskar den här fina lian som vi har byggt, men vi ska nämligen flytta ut på landet. Gamla Kvarnstigen 3. Det är hemtrevligt och naturligt ljus och vi har faktiskt råd med den. Vi ska kolla runt lite vad som finns här. Det här är något semesterboende. Här är några som bor. Och här uppe är det också en liten stuga. Den här var ju jättesöt, men det är jättelitet. Så jag tror inte på det. Och jag tror faktiskt inte på något av de här husen i stan heller, utan jag tror nog hellre att vi vill faktiskt bo på en riktig farm. What? Titta, vi har till och med så att vi kan plantera här. Här har vi ju till och med så att vi kan ha djur i farmen. Jo, nu vi köper djuren. Det måste vi kolla. Här är våran, alltså det är ju så idylliskt. Vänta, vi måste göra så där. Det ser så idylliskt ut. Och det är två våningar. Vi har en liten pool här, vi kan säkert anka där, vem vet, hönsen kan gå där. Okej, vi kan fiska där i. Köp djur, för vi måste ha djur. Vi ska absolut ha en lama. En beige lama, en vit lama. Hur många djur kan man ha egentligen? Och hur mycket kostar de? Där ser vi hur mycket de har. Okej, vi kan ha bara djurkapacitet, ett djur här. Vi ska kolla om vi kan göra så att vi har... Kanske kan bygga större så vi kan ha fler djur här. Och eftersom att djuren ligger och sover så måste ju Tomu ta och köpa frön så vi kan odla här. Då ska vi se, vad ska vi ha för någonting? Vi kan ju odla en massa saker. Jag skulle vilja odla pumpor faktiskt. Ja, vattenmelon! Passar sig jättebra. Pumpa har de! Okej, jag köper alla. Så. Och så får Tomen faktiskt gå och plantera här, tänker jag. Så, vi sätter ut så att vi har åtminstone... Vänta, vi kanske kan till och med göra så här. Jag skulle vilja ha så att vi har flera faktiskt. Om vi flyttar den där längst ut hit på kanten. Så kan vi i alla fall ha... Oj. Två i rad så att säga. Jag måste bevisa er några saker som jag hittade i själva förrådet här. De här nyheterna. Vi har en hönsgård vi kan köpa. Det här är nog det djurskjulet vi har nu. Och det kan vara så att vi behöver kunna uppgradera oss lite. Vi ska se om vi kollar på den här. Simma kan använda djurskjul på sitt tomt för att köpa egen ko eller lama. Om jag tittar omkring här så tror inte jag vi har en hönsgård. Och det måste vi absolut ha. Och jag vet faktiskt inte exakt var vi ska ha den. Men det hade varit trevligt att ha en hönsgård här. Eller så skulle det varit snyggt att ha den inne där vi har korna och det. Dock så måste man vara lite vaksam. Kan vi ställa ut den här? Perfekt! Här ska vi ha den! Men det gäller att man är vaksam, för det finns faktiskt rävar i området. Och vi får inte riskera att hönsen blir uppätna av rävarna. Nej, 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 nej. Det vill vi inte ha. Jag upptäckte också typ att det fanns såna här fina träd som vi också ska ta och köpa senare när vi har låst upp lite mer. Alltså det finns jättemycket coola fröer. Ja, här har vi splinters också som vi kanske ska sätta ut. Jag tänker att Tommy får faktiskt ta och plantera på här. Vi har ju faktiskt lite till att kunna plantera. Jag är jättetaggad på att se hur de här grödorna ser ut. Så han får plantera på. Han verkar vara nöjd med det. Vi ska köpa hönor. Köp hönor. Jag vet faktiskt inte hur många vi kan ha. Men vi ska väl se här. Vi kan köpa kycklings. Kycklingar tänker jag. Det får vi med tiden. Vi behöver i alla fall ha en tupp. Vi köper en vit tupp.
Vi köper en brun häna. Jag tycker bruna hänor är jättesöta. Vi kan ju köpa vit häna också. Och så köper vi svart häna. Titta, här har vi våra första djur. Nu måste vi ju få... Djur måste ju vakna och få ta hälsa på sina djur. Vi måste ju mata den här vita tuppen. Titta vad söt den är. Och Ina skulle ju säkert vara jätteglad på att jaga dem här, eller? Oj, oj, oj. Det gick inte så himla bra. Eller det gick väl bra, jag skrämde ju hönan i alla fall. Men man ska inte bli för skrämma hönorna för mycket, för att de kan faktiskt bli aggressiva. Nu tänker jag faktiskt att djummen vill gå och lägga sig igen. Jag tänker faktiskt att vi ska absolut köpa en lama här. Köp djur. Vi köper en vit lama, vill jag jättegärna ha på gården. Nu ska vi se. Oh, titta, där är den. Där är den vita laman. Wow. Vad ska vi ge vita laman för namn? Bomull. Det var ju jättesött ju. Oh, men titta, Tomman, han håller på att fixa det här med grödorna. Han är en sån bonde. Han, titta, han rensar bort ogräs. Titta, nu tar vi och klappar vit här. Oh, okej, okay. Vi tar det lite lugna här, tror jag. Okej, okay, den här hönan verkar lite aggressiv. Ska vi se så här då? Vi ska ta umgås. Vad kan vi göra mer då? Krama vit hörna. Ja, det är klart att Tomen ska försöka krama honom. Han verkar vara lite rädd för att krama den här då. Vi testar en gång till. Krama svarta tuppen då. Vågar du det, Tomme? Oh, titta! Den var ju faktiskt snäll. Den här tuppen var faktiskt jättesnäll. Tuppen verkar gilla det. Och någonting vi måste göra, Jume får faktiskt ta och göra det. Nu har hon fiskat klart, tycker jag. Det är faktiskt så att vi måste gå in och hälsa på laman. Laman Bomull. Bomull. Det var svårt att uttala det. Bomull måste vi absolut kalla på. Och har vi någon godis vi kan ge? Nej, vi behöver fixa godis. Man kan ge ett godis som heter regnbågsgodis. Och det gör att du kan få regnbågslama. Hur coolt är inte det? Men jag tror att vi kan få lite godis så fort grödorna är klara. Så får vi se vad som händer då. Tvätta bomull vill jag jättegärna göra. För bomull ser lite skit ut. Åh, titta vad söt det är. Den är jättesöt. Oj, du har 24 timmar på dig att betala dina räkningar innan vattnet stängs av. Aj då. Vi måste gå till postlådan och hämta det. Oj, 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 vad skönt. Åh, vad skönt det var. Bomull älskar det. Jag har precis köpt gödsel och frön. Och nu tänker jag att jag ska absolut ta och gödsla de här grödorna som vi precis har planterat. Så jag hoppas att de här blir stora. Det verkar som att det är typ för sent. Nej, här kan jag gödsla. Vi måste gödsla så mycket grödor som det går. Städa skjul kan vi behöva göra. Vi behöver rensa ut skjulet också så att våran lama Bomull gillar att hänga här. Det är så, Tommy. Kom igen, kom igen. Det är bara att städa skjulet. Jag önskar det var så lätt att städa ett skjul. Någonting jag tänkt på det är att vi faktiskt inte känns så himla lantliga ut kanske i den här stilen vi har. Så att jag tänker att vi faktiskt ska ta och se till att vi får lite lantlig stil på kläderna. Till exempel de här kläderna. Nej, jag vet inte. Vi ska gå in och kolla i det här expansionspaketet vad för nya kläder har vi fått. Oh my god, gud vad söt. Och den här toppen också. Okej, vi kommer kolla runt lite. Det ska se bra ut också som Yumi. Eftersom att hon är gravid så måste det ju se bra ut också till. Jag gillar den här västen, den ska nog Tommy få. Om inte Yumi får den. Jag tyckte faktiskt att den där var väldigt söt. Ska vi kolla byxor inom samma expansionspaket? Då ska vi se expansionspaket lantliv. En kjol till det där hade ju suttit fint. Vi ska se hur den här korta kjolen ser ut. Oh, det här matchar ju.
Jag ska kolla hur den här ser ut. Eventuellt så funkar den där också. Eller byxor, okej. Magen sticker ut lite, kan bli lite kallt om magen. Jag tyckte den här såg bra ut. Och sen så självklart behöver vi inte ha några leggings, tänkte jag. Vi tar bort dem helt. Alltså det finns så mycket fint. Jag gillar den här skogsugarskjortan. Och den finns i flera roliga färger. Men jag gillar den här gröna. Kanske att man ska ha den röd. Nej, den gröna är så himla klassisk. Det finns så mycket mer man kan välja. Men vi ska absolut byta ut så att Tommy får någonting annat. Ja! Nej, vänta, vi tar den här. Och som sagt var, grönt är fint, men den här beige är också snygga. Nu ska vi se, några andra typer av byxor ska vi ha. Kanske, så matchar det upp här också. Hatt. Har vi några schyssta hattar vi kan sätta på Tommy? Han borde ju ha någon lite så här. Ja, varför inte? Det matchar ju med stilen. Det matchar verkligen med stilen. Och han ska ha ett par sådana här riktiga kängor. Titta, vad fin den här var. Med gummistövlarna också. Och när det blir lite varmare ute så får hon ha det här. Det ser lite typ city-aktigt ut. Inte så lantligt. Men jag tycker det ser jättefint ut. Och så känner jag att hatten inte riktigt är rätt. Det här känns mer lantligt om man kollar på hatten. Och ska vi bara kolla lite snabbt på skor. Om vi kan hitta några skor som passar lite mer lantligt stil. Jaha. Varför inte? Oh, jag håller på att samla in lite ägg från hönorna just nu. Nu är det lite mörkt här. Men vi jobbar på nattetid också. Spridfor i närheten ska vi också göra. Och vad mer kan man göra med de här äggen undrar jag. Jag undrar om den hamnar i katalogen äggen som vi hittar. Jajamän, här har vi 6 stycken ägg. Och om man inte väljer att plocka upp dem så tror jag att det blir små kycklingar. Jag tror det börjar bli dags nu. Yumi ska nog föda när som helst på gården. Det är nog de sista timmarna nu. Och det känns väldigt, väldigt spännande. Det känns som att hon är verkligen så här på sista spurten. Det gick väldigt fort där. Men jag tror att vi har fött ett barn, hörni. Eller vi, Yumi har fött ett barn. Och det verkar vara en pojke. Och vad ska pojken heta? Bengt, Andreas, Olof, Daniel. Jag har ingen aning. Det här gick så fort, jag hann inte ens reagera. Hon gick bara upp och så födde hon barnet. Det var ju för att vi snabbspolade så det gick så himla fort. Oj, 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 vad smal Yumi blev. Hon mår inte dugg bra. Men Yumi, du kan inte gå och lägga dig nu. Hon är så trött, hon ska gå och lägga sig. Tur att Tommy är här och kan ta hand om barnet. Vi födde ett barn på våran bondgård och hur härligt är inte det? Åh, så himla roligt. Okej, jag tror att vi håller på att byta blöja här. Ja, det ska bli kul att få se Liam växa upp på bondgården. Bli kompis med alla de här djuren. Men nu tror jag faktiskt att jag ska lämna Yumi, Tommy och Liam lite i fred här. Det finns en länk nere i beskrivningen ifall du vill veta mer om The Sims nya expansionspaket Lantliv. Ni får ha det så himla bra så syns vi. Hej då!